God morgon, god morgon, god morgon. Vi har vaknat upp nu. Det är fett ljust ute. Men det är alltid. Men vi ska alldeles strax äta frukost. För nu jävlar ska det bli breakfast. För den här gången ska vi inte missa den. För att vi har koll på läget. Jag tappade bort min knapp. Men tydligen hade jag inte tappat bort den. Utan jag hittade den i min lilla ficka. Så jag har en knapp igen, knapp igen, knapp igen. Okej, det är jättenice, vi har hittat frukosten och vi är här i tid. Vi har en riktig frukost och inte den här tråkiga frukosten. Man bara, åh jo, det finns ju två frukost, en stor frukost. Så finns det lite te, kaffe och lite krokanser. Man bara, men som jag vill bada. Jag känner såhär, jag gör inte konstiga saker. Man bara, det här är bara typ jag kände jag gillar att äta. Inte riktigt vad det där är. Det där, det ska typ vara äggsallad. Jag känner, och sen bacon. Men jag känner så här, man kan inte alltid vara uppvuxen och tänka att så här, det ska vara som vi alltid gjort i Sverige. Man har inte alltid i Sverige. Och nu fick jag en stor kopp med bara äppeljuice och bara, nu ska vi njuta här i livet och bara se vad vi får. Men det finns fortfarande ingen bacon. Nej, vi ska alldeles strax checka ut. Jag ska bara ta snabbt och kina med det jag dock har tänkt på. Det står så här överallt. Face body här. Och eftersom att man inte jobbar med sådana här saker så vet jag att man inte ska ha samma sak på håret, ansikte, kropp och allt. Och bara nej. Men jag tänker så här, jag är snart hemma. Det är med vanliga produkter. Så att jag bara mitt ansikte kan få kärlek, mitt hår kan få kärlek, allt kan få kärlek. Jag orkar inte att ta med sånt. Men nu måste du duscha. Ja, men då har vi checkat ut. Vi hittar lite ställe gud att sitta på. Vi tror att livet ska fixa lite granna. Och är vi inte som vi är. Man ska checka ut senast 12. Jag checkar ut typ 3:12. Men vi är söta i alla fall, det tror de gillar oss. Vi har lite chips i alla fall. Och nu ska vi bara invänta vårt flyg. Och dö. Okay, vi är på väg från hotellet. Vad är våra planer nu, Olivia? Vad sa du? Vi är på väg från hotellet. Vad är våra planer? Jag vet inte. Det frågade dig typ en timme nu har jag frågat idag. Ja, det är inga plan. Det funderar jag på. Ifall man typ bara ska sitta ner och typ fika eller typ ta någon lunch eller något så här och bara mysa och bara sitta ner, för liksom jag orkar inte göra någonting för jobbigt. Det är jobbigt. Jag känner så här, om man är inne på Mac och någon har gjort en sån eyeliner, då borde jag ta det också. Jag kan göra en sån ful eyeliner, fortfarande sitter jag så snyggt. För om hon kan ha det och vara reklampelare, då kan jag också ha en sån ful eyeliner. Men nej, folk kommer vara ful. Vi bestämmer, vi ska göra en YOLO. Vi ska bara på en spårvagn och sen bara se vart vi hamnar och vart vi kommer. Okej, jag springer på henne, jag springer! YOLO, men vi får den i alla fall. Det bästa med restaurangen är att man kan använda deras toalett på gratis toalett, så man slipper betala för toalett. Då vet jag inte om det finns betalt toalett där. Jo, det fanns det ju, men jag vet inte om det är så vanligt. Så vi har precis små toaletten. Och det var så roligt när vi skulle på menyn, så stod det att servicen är inte inkluderad. Så ni måste tippa 10%. Man bara, men varför ska jag göra det här för? Liksom höj bara, alltså standardpriset så blir det ju nice, men jaja. Nu har vi hamnat i en matbutik här och det tycker jag är så gulligt där, eller kul att kolla typ vad andra affärer har, andra alltså länder har, för exempel. Om man kollar bara så här, alltså det är typ ingenting som finns i Sverige direkt, och man kommer verkligen bara är allting, vi smakar allting, och även saker som vi brukar ha finns inte, till exempel här, någon Fanta Exotic Mango, någon Blue Heronsa, och bara, det finns inte alls i Sverige, så att det är jättekul att se vad finns egentligen i andra länder. Konstiga saker. Men de tycker säkert samma sak om våra saker. Vi heter Frozen Yogurt och det fanns i Norrköping en gång i tiden, så försvann det inte varför. Och nu, alltså jag minns att det var så gott och det var ganska billigt ändå, men alltså ser det både nyttigt och gott och man bara... Alltså nyttigt lite fan. Men, jag ser yoghubbar, nyttigt! Men... gott i alla fall. Kanske inte lika mycket sitter som... Låter lite bög drömma och hoppas att han äter lite nyttigt i alla fall. Hi guys. Hi guys, it's Mikael. Jag råkar spotta på mig själv. It's pretty nice. Yeah. Hi guys. It's Nicole. Jag har spilt på min tröja här.
och bollar. Fredrik, kan du skita mina skor? Yes, my dear. Of course I want. Thank you, my dear. You're welcome, my lady. Thank you. Jag har köpt något fett oklart. Vi vet inte riktigt vad det är, men vad tycker du om det har levererat så länge? Det smakar bra. Ja, men det är godkänt. Mm. Se om det blir gott. Eftersom det hände ju lite incidenter under maj, så blev jag med min plånbok. Så nu är jag varit i Prag och köpt en ny jättefin vit som ni kommer att få se sen. Men jag har nog varit den jobbigaste någonsin, eftersom att jag skulle först betala bara med kontanter. Och sen, ja, det är så mycket min. Och sen så skulle jag betala resten med kort. Och han typ tappade pengarna och glömde bort på sin räk vad han var på. Men ja, jag har varit i 100 år. Nu har jag inga pengar kvar, känner jag orkar inte typ växla tillbaka och hålla på. Men jag har fått en plånbok i alla fall. Det är det som är viktigast i alla fall. Så det blir nice. Och vart var fick jag min sportbutik, Olivia? Gigantisk stor leksaksbutik bara. Men jag kommer här och bara, ja men vad kul. Det här kostar säkert, men ändå. Vad kul. Det tråkiga Sverige, det är alltid bara nej. Så ser ni vad vilt man får sockervadd och finns popcorn och kan leka så där. Alltså det, tänk 8-åriga Fredrik, han hade alltså dött av typ så här glädje och lycka allt. Men vi har ju VR-leksaker och Toys R Us i alla fall. Men alltså det här ser ju ut ett bollhav mitt i leksaksaffären. Det här är sick. Det finns även IQ-testet i den här affären. Och hur går det med dig, Olivia? Alltså det är fett bra för dig förut. De här två gjorde jag ju på liksom alltså 10 sekunder, 20 sekunder. Och nu den här, men den här skulle också vara svårare. Den här är mycket svårare. Mm. Liksom du har hoppat från nivå 1 till 7 typ. Man bara... Så, men vi tror på dig här. Olivia skulle precis köpa sockervadd. Ser ni? Alltså det... Alltså den är större än jag vet inte vad. Är den god då? Kan man misslyckas med sockervadd? Men det är tur det. Det är bra, det är bra. Ja, men alltså den är fett gigantisk. Man bara kommer här och bara, alltså, den är större än våra huvuden tillsammans. Man bara, men ja, vi har sockervadd i alla fall. Men vi har hittat lite marknad i alla fall. Det ser så gulligt ut. Det ser mycket ut. Man, det är konst. Hemmagjorda saker, kryddor, bara allt det här mysiga och fina som finns på marknad. Oj, den här kanske inte var så jättefin, men mysigt och fint i alla fall. Let's just pray to the one. Vi fick henne till en ny nivå. Jag är på Svenskans för andra gången den här resan. Och jag, hon bara, alltså på mitt namn, jag bara Freddy. Jag tänkte förra gången till Davin Fresh Rich eller vad hon skrev. Och då sa jag Freddy. Hon bara Fredrik. Jag var såhär, yes. Hon har stavat rätt. You see. Och sen vad har Olivia tagit? Olivia, har du tagit? Maple latte. Latte. Nej. Latte. Hi guys, it's Nicole. Hi guys, it's Nicole. Vi sitter kvar på Starbucks fortfarande. Vi har druckit upp för länge sedan. Och nu väntar vi bara på att det är dags att dra till flygplatsen. Och där ska vi äta. We're gonna eat some Nicole. Vad vi ska äta, det vet vi inte, för vi vet inte vad som finns där. Men vi hoppas att det finns någonting bra i alla fall. Hoppningsvis. Men vi märker. Ni får se när vi är där. Ha det gött så länge. Nej, men nu är jag och Olivia på flygplatsen i alla fall. Och vi ska checka in, eller ska vi äta först och sen checka in? Ja, men vi checkar in först och sen äter. Ja, okej, bra. Men jag tror inte vi ska checka in här. Ska vi inte förstå att vi ska checka in då? Vad står det? 21:45. Ja. Bara kolla vad det är. SK.
Det var flyget som heter. Ja, vi ska till terminal 2, check in 207. Hela den här terminal 2, du ser något annat också. Ja, just det. Ja, men så långt tänkte inte jag. Ja, men vi kommer igenom säkerhetskontrollen, helt kalant, klarade ingenting. Och det var så gulligt, alla påsar var slut. Så hon såg att hon checkade oss, hon bara kommer en liten påse och bara, här har du små pojk, så jag slapp och slänga allting. Det. Nej. Det bara. Bara det. Det. Ja, det. Inte det. Nej, jag sa det. Ja, men jag beställde någonting mat, så det är lite pommes, ketchup, en kyckling, en såsish. Och Liv har beställt samma sak. Och de har beställt innan jag har istället. Min kropp blir jättegott, så jag är så hungrig, så nu njöter vi bara. Eftersom att vi hade lite tid kvar, eftersom att det är cirka en kvart kvar, så tänkte vi ta lite så här, kolla lite tax-free. Om det finns någonting kul och roligt. Kolla på sprit. Nej, det gör vi inte, vi är fina flickor och pojkar. Men alltså liksom, bara kolla och se om det finns något roligt och kul. Nej, men nu sitter vi på planet och vi är redo att åka hem. Allting är i tid och det är så nice. Vi liksom förr fick vi typ, vi var typ 40 minuter senare på vägen hit och det var inte nice. Och ja, vad gör du? Jag ser som en fisk. Jag vet, man kommer över. Hej. Fisk, hej. Nej, så vi väntar bara på att vi ska take off och kom hem till sängen. Dock är det fett varmt här inne, men jag är där med 100 år. Okej, vi är återigen i Sverige. Och ja, det är faktiskt kyligt. Det är så att det är bara en grad. Och en grad är typ ingenting. Och vi hade en jättesnygg steward. Men alltså, jag vågar inte säga någonting till honom. Men han var jättesnygg. Så om du någon gång skulle råka se det här. Eller någon. Ja, men nu ser det ut på hennes mamma i alla fall. Så skjutsar hon hem oss. Nej, men vi har hittat Olivias mamma i alla fall. Vill du vara med? Det är faktiskt väldigt skev, men hon får vara med ändå. Det här är Olivias mamma i alla fall. Mamma. Är det inte Olivias mamma? Ja, men det är såhär. Då vet folk vem det är. Olivias mamma. That's mamma. Men såhär, vi ska åka hem nu. Sova, jag ska börja jobba om 10 timmar. Så det blir nog inte så mycket mer. Så vi... oh, vad kallt det var. Vi hörs och syns. Puss och kram. Puss.